Nu börjar det dra ihop sig för en helt ny säsong av Bäst i test. Jag står här i Boden och ja, det ser väl ut som vanligt, tänker ni, och den står väl där den brukar stå. Icke san icke. Kolla in det här bara. Tada! Va? Med pelare och trappa som går upp. Balkong, häng med, det ska jag visa. Kolla, här växer det grejer upp hela vägen som leder då in till själva huset. Jag ska visa, jag får det här, jag får visa, kom. Här till exempel har vi en hall med massa grejer. En trappa som går upp där. Här kan man ju klä ut sig och spöka ut sig lite som man vill. Och såklart möts man då av chefen själv. Så härligt. Och här är vi labbet, häng med. Och det känner man igen, det är alltid lite svårt att ta sig in, men det är ju som ett labb. Och sen har vi då själva Babbens kontor, kan ni tro, va? Hej David! Hallå! Men vad har du med dig för några? Jag visar upp lite. Ja, men det ska vi inte göra ännu. Det är ju hemligt. Inte visa? Nej, det är inte förrän säsongen börjar. Ja, men det här är inte live nu. Utan är det säkert? Ja, för okay. Det här, nu är det här lite inför. För jag håller på med hemma. Ja, nej, men vi kan kika. Vi ska inte störa, utan jag bara visar lite. Och här är lite sånt och vi ska jag bara visar lite här. Jag ska inte störa, utan vi. Det här är inte riktigt okej, alltså. Sån skelettgubbe. Lite tokigt. Okej, så kan man gå vidare här. Och här kan det också hända grejer. Man ska laga ihop någonting och hålla på. Ni vet hur det kommer bli. Ja, nu visar jag. Det här kanske lite tidigt för er då, men det är så får det vara. Och det kommer förmodligen jag få ta på mig i slutändan. Vi ses snart.